Logiskt public service-tv trots att det är crummy TV3. Ja, men de säger att vi har fängelsestraff. Det är inte för att straffa fångar. Det är varmt och tv och inte och så här igen, vet du. Jag önskar att just det här med gruvor och berg. Men jag har inte gjort det. Det känns som att det är lite... Så kan ha... Så jag vet inte, jag tycker det är kittlande ganska mycket i det här läskighetsfaktorn.